Nu är det dags. Lucka 4. Jag har ingen aning vad avsnittet heter. Jag har ingen aning vad som väntar. Jag, som sagt, ni är kära sponsorer och moderatorer och sånt där, har gjort videos till mig hela december, så jag kan kolla på och ifrågasätta vad fan de håller på med. Är ni med? Då kör vi igång det här. Med hej eller något kanske. My god. Jag vet inte vad man ska säga. Gamnacke, ser ni här. Väldigt viktigt för att kunna spela. My god. Siktar ju som en potatis. Det är en bra gamnacke. Det är en bra gamnacke. De Blau kommer mot oss. Fantastiskt. Där stod ju en fucking luffare där. Fortnite också, givetvis. Det är proffs. Jag vet mig, bror. Mannen, vad händer? Här sätter jag igen sen. Det här spelet kommer inte att spela. Men tack för alla videos, alla streams och allt annat roligt som du, ditt smuts, har unnat att ge oss massa bra content på din kanal. Och jag gör inte dina repliker lika bra som du gör, så fortsätt att göra dem. Och till andra som ser detta, tumme upp. Prenumerera. Plingklocka och grejer på Polskis kanal. För det är en värld. Om det är någon mer som ser det här. Men god jul, Polski. Och tack för att du är du. Mm. Ditt smuts. My god. Great Raccoon. Tack så mycket. Wow, jag säger då det. Vi har det är alltså det som händer här givetvis att Tvättis spelar. Och det är top notch kvalitet på kameran. Jag flyttar mig direkt i början, för jag vill inte att hans kamera skulle bli komma i vägen, va? Eller min kamera skulle komma i vägen. Jag kan göra så här, bara för att. Så. Bara för den här gången. Vilket spel är det här? Vilket spel är det här? Är det BF1? Jag vet inte vad man ska säga. Gamnacke, ser ni här. Väldigt viktigt för att... Gamnacken är nice. Helt klart en nice gamnacke. My god. Sitter jag så verkligen? Fuck sake. Fuck sake. PUBG. Det var tidigare när vi spelade det. Det var tidigare. För er som inte visste det. Jag börjar ju med BF. Ser ni här? Eller något kanske? Är det BF? Jag vet inte vad man ska säga. Gamnacke. Ser ni här? Väldigt. Och står det här? Vänta, jag missar det.
lite uppskattning av det som har varit och en förhoppning att det kommer, att mer kommer att komma. Pubtiden, sen när vi hade BF, sen när vi CS körde vi ett tag. Och så gick vi över till PUBG. PUBG var tidigare. Jag gillar. Det känns som kommer att bli mer svartvitt för varenda spel. För i början körde du inte med svartvitt kamera. Det är tål att förtälla så. I början hade du ju färg, så att säga. Jävla fint skägg då din. Ser för jävla still ut, tvättis. Stod ju en fucking luffare där. Sen har vi Fortnite. Som har varit på sisten också. Nu kommer den mer svartvitt. Det är proffs. När man bygger så direkt, då vet man att det är proffs, va? När det går så snabbt. Tvättis. Var det B-fett? Fan vad annorlunda det såg ut. Och här spelar du Fortnite, det gjorde du uppe i hörnet där. Hittar du en fiende så gjorde du så alltså. De finns överallt med proffsen ändå. Jag ser direkt, det är sensen som är lite för höger. Vad händer? Och här har vi mat.se. Får ej att förglömma, jag brukar handla på mat.se. Och vi ser att Tvättis köper 3 gånger lök. 3 gånger lök är det enda chipset som har gjort mig magsjuk. Som gjorde att jag spydde och bajsade en hel natt. Och sen har det blivit någon sorts meme. Skulle du inte äta 3 gånger lök? Motherfucker. Nej, jag kommer inte äta mer 3 gånger lök. Det är en 3 gånger lök över. Det var så jävla gott chips. Tyvärr. Efter magsjukan. Och det gick inte. Gick absolut inte. Här sätter jag gränsen. Det här spelet kommer inte att spela. Det finns saker man gör. Men Star Stable. Där går ett tvättigt gräns. Just det, så gör en Star Stable också. Jag kommer på. Star Stable blev ju en ganska rolig grej faktiskt. Jag gjorde 2 avsnitt så blev det väldigt populärt. Fast inte lika populärt så jag skulle göra 3D. Men jag kommer göra 3D nu för att jag har fått hot. My god, Star Stable. Men tack för alla videos, alla streams och allt annat roligt som du, ditt smuts, har unnat att ge oss massa bra content. Jag uppskattar det väldigt mycket. Det gör jag. Det är jättekul. Tvättis har varit med länge på kanalen. Även Old Lady som är Tvättis kära fruga. Och jättekul. Och tack så jättemycket för den här videon. Lucka nummer 4. Mycket rolig. Mycket kul. Kul att se på det här. För man kan se de här små sakerna, va, som jag gillar dem. Jag gillar dem jättemycket. Dock ger Sarsäbel en chans faktiskt. Och jag är glad att ni är med oss. Och jag är glad att ni tycker om mitt content, va. Fan, Tvättis har varit med länge. Sjukt länge. Kolla här, familjen Tvättis. 1 år, 8 månader som sponsor. My god. Glöm inte tumme upp där. Klicka på tumme upp, allt sånt där. Ni vet. Ni vet vad som gäller. Tack så mycket, Tvättis. Och tack alla som gör de här kalendrarna. De är jätteroliga att kolla på.